Björn Hellqvist får gratulera till 2 välbehövliga poäng. Ja, det var väldigt skönt också att vinna. Det är klart man tar alltid hela 3 poäng, men som matchen utvecklar sig så får vi vara glada för de 2 vi tog. Om du summerar matchen, vad säger du då? Mångt och mycket som många matcher har sett ut. Jag tycker att vi har ett bra spel med pucken och vi stänger ner dem rätt så bra. Det är inte så att de har klara målchanser egentligen, utan däremot så lyckas vi skapa en hel del. Jag tror Storm har egentligen 3 friläge nästan. Lyckas inte få dit puckarna just nu, men det kommer om man fortsätter skapa sig. Sen rätt vad det är så står det 2-0 till dem och så, då får man en känsla av att våra killar lite så, ah, nej, nu är det here we go again ungefär. Ja, då är en bra prestation, det betyder ju ingenting i det läget va. Så att, det kändes viktigt att få samla laget och prata med dem att ni måste liksom ta fram det där lilla extra nu. Gick också, vi lyckas då dämpa det. De kör ju på rätt bra efter 2-0, vilket är fullt naturligt. De har ju mycket självförtroende. Så. Men de lyckas inte skapa jättemycket chanser där. Trots att de går rätt hårt. Det var det trycket vi trodde vi skulle få på oss de första 10. Det kom då istället. Men vi dödar ner det och sen skapar vi lite målchanser i slutet på andra istället. Och känns som att när vi kom in i pausen så var det ganska tyst och fick mycket hjälp av både Kent och de etablerade spelarna för att få igång laget igen. De tog ett stort ansvar, så all kredit till dem. Gick ut och lyckades peta in 2 och fick väl betalt för alla puckar vi slängde på mål också i desperata lägen och drev målet. Så lyckas Nisse trä in en puck och det är klart att de tycker säkert att det är väldigt jobbigt. Men det är väl egentligen det första sånt, den typen av mål vi har fått den här säsongen och känns ju jätteskönt att få det i det läget. Det var lite trendbrytning här idag. Det var första gången ni vände en match till seger. Vad säger du om det? Ja, någon gång ska vara den första. Så att, nej, det är klart att det är jätteskönt. Och det är någonting som vi egentligen har haft problem med hela säsongen. Att när vi väl har släppt in mål så har det kommit i flock. Och det var det man kände då när de gjorde 2:an så pass snabbt. På ett relativt individuellt misstag så... Då är man ju rädd att det ska barka, men killarna har tagit det bra och löst det på ett alldeles utmärkt sätt. Så. Trend 2 som bröts var att ni för första gången vann här i Linköping. Visserligen vid ditt första besök med Malmö. Ja, jag vet inte. Jag tror inte jag har vunnit i Linköping med något annat lag heller, så att, det var väl trevligt. Trend 3, ni vinner en straffläggning. Ja, det var helt fantastiskt. Jag tror det är 11:e eller 12:e straffen, om jag räknar rätt. Så, vi missade 10 och sen satte vi 11:e. En jättebra straff för Jens, bra fart, kommer in och en snygg liten fake och trär in den. Kändes som ni gamlade lite, men det är inte de vanliga straffskyttarna man säger så. Nej, men de har ju funkat sådär i och för sig, de, vilka som nu är vanliga straffskyttar. Men vi har haft 2 straffläggningar innan och gjort 0 mål, där kanske man, det är läge att hitta på något nytt. Ja, 2 poäng i Linköping, viktigt moraliskt för laget. Absolut, känns ju... Det är väl ett lag för över halvan, det tror jag, med den farten de spelar. Jag tycker ändå vi hanterar dem på ett jättebra sätt och skapar mycket chanser på dem. Så att jag är väldigt nöjd med vår prestation och resultatet idag också.